Antirasister och Sverigedemokrater drabbade samman i Växjö. Hollywoodstjärnan Kim Basinger gör inte bara inbrott i nya filmen, hon gör också en ovanligt dålig rollprestation. Och så Cecilia som blev så förbannad på Konsum att hon doktorerar. Stenkastning och slagsmål. Än en gång har en demonstration med rasistiska förtecken urartat. Denna gång i Växjö. Sverigedemokraternas marsch hann idag knappt börja innan nynazisterna drabbade samman med så kallade antirasister. Minst 4 personer har förts till sjukhus. Redan vid lunchtid samlades ett 100-tal motdemonstranter i Växjö centrum och förberedde sig på bok. Kommer det att bli våldsamt idag? Demonstrationen är fredlig. Sen vad det gör, man vet inte, det här är folk från liksom, folk som har slutit upp. Man kan inte veta hur alla reagerar under press. Polisen grep sen ett 10-tal av motdemonstranterna och ansåg därmed att läget var lugnt. En timme försenade klockan 14.30 kom så Sverigedemokraterna och många av dem hade sköldar med sig i demonstrationståget. Varför har man med sig sådana när man demonstrerar? Varför har ni med er... Skita i. Får jag ställa den frågan? Varför har ni med er? Ja, försvinn härifrån innan jag sopar till dig. Under tiden hade motdemonstranterna återsamlats och de bägge grupperna möttes på Lidbergsgatan ett 100-tal meter från centrum. Övervakade av 130 poliser. Det har hänt en gång. Vi får inte låta det upprepas. Kom! Väl inne i centrum urartade sedan demonstrationen. Flera skadade personer fick föras till sjukhus och ytterligare ett 20-tal greps av polisen som trots det enorma pådraget tappade kontrollen. Tycker ni att ni har arbetat som ni ska? Ja, det tycker jag. Jag tycker polisen har gjort ett mycket gott arbete. Är det här vad ni hade väntat er? Ja, det är det väl ungefär. Men det är väl kanske lite i överkant. Vi trodde inte det skulle vara så många motdemonstranter som det verkligen har blivit. Det är fin kulturberikande. Hälsa Birgit Friggebo. Polisen grep sammanlagt 32 personer under dagen. Två av dem har också anhållits misstänkta för förberedelse till grov misshandel och olaga intrång. Så utrikes i Genève har ännu ett försök att få slut på kriget i Bosnien dragits igång. Utrikesministrar från väst och Ryssland samlades för att försöka hitta en gemensam linje för att få slut på kriget. USA som är på väg att ändra sin politik kommer förmodligen att förespråka hårdare tag mot serberna och lättnader i vapenembargot mot Bosnien. Något de övriga länderna sannolikt inte kommer att godkänna. Men frågan är vad ett slopat vapenembargo egentligen skulle innebära. För vapenhandel förekommer. Senast idag avslöjades att Iran flygit in en stor last med sprängämnen till Kroatien och Bosnien. Det är tidningen Washington Post som idag som sin huvudnyhet uppger att Iran i förra veckan flög in minst 60 ton sprängämnen och delar till vapentillverkning. Det militära transportplanet från Iran tilläts landa i Kroatiens huvudstad Zagreb. Och lasten uppges vara en förstärkning till det militära samarbetet mellan Kroatien och Bosnien mot Serbien. Allt detta strider mot FNs vapenembargo samtidigt som det visar Irans beslutsamhet att hjälpa de bosniska muslimerna. Och den amerikanska senaten röstade igår för att embargot ska hävas. Men innan USA kan agera för det krävs ett beslut även i representanthuset. Och där är entusiasmen för mer vapen till Bosnien inte så stor. För 3 veckor sedan kom han hem efter en höst, vinter och vår i Tuzla, en officer i den svenska FN-styrkan. Hans uppdrag att skaffa information om vad de stridande parterna egentligen hade för sig. På låg nivå så är förhållandet mellan parterna väldigt bra. Det vet vi efter att personal från FN, och tänka på observatörer och våra egna soldater, har deltagit i möten vid konfrontationslinjen med
soldater och officerare från båda parter, alltså serber och bosnier, i en mycket bra stämning. Dessa möten syftar officiellt till att utbyta döda soldater och fångar. Men här fördelas också brev och annan information. Dessutom görs affärer, stora affärer med ammunition och sannolikt också vapen. En bosnisk officer har en gång påstått att de köper ammunition från motsidan. Man köper helt enkelt från fienden. Vi tror att en del kommer därifrån. Åtminstone så säger de ju faktiskt det själva. Hur kan man göra affärer med sina dödsfiender? Svaret är pengar. Där nere finns ett omfattande nätverk som består av individer från alla tre parter. Handeln med ammunition är vi väldigt säkra på finns med där som en liten bit, men det handlar om många andra varor också. Om vapenembargot hävdes, vilken effekt skulle det få för muslimerna? Ja, i första hand kommer de att kunna få tillgång till fler sorters vapen än vad de har idag. Och de kommer förmodligen kunna få lite mycket bättre priser än vad de har haft hittills. Tillgång och efterfrågan styr priset också här. Idag inledde Nej till EU sin kongress i Lund. De aktiva kände sig styrkta av övertaget i opinionsmätningarna, men samtidigt också besvikna på sina moderpartier. Många moderater ser honom som en förrädare. Det blir någon slags fanatism det här att man ska in i unionen, och då får det inte stå några hinder i vägen. Det är ingen särskilt vild gissning att flertalet av de kongressande EU-motståndarna annars hör hemma på vänsterkanten. Men när Björn von der Esch går upp i talarstolen, då sluter de honom i sin famn. Ja-sidan är överlägset i materiella resurser. Men vi har övertaget i mänskliga resurser. Och det är de som kommer att bli avgörande för ett nej till EU. Tack så mycket. Moderaterna har petat honom från riksdagslistan. Men vad har en moderat egentligen gemensamt med de socialdemokrater som till exempel ser folkhemsbygget raseras i ett EU? Huvudsaken är att stoppa Maastricht-unionen. Men det finns fler missnöjda borgerliga politiker på kongressen. Ja, jag har hoppat av ifrån KDS då, och det finns flera andra som har gjort det också. Du startar eget parti? Ja, vi har planer på att gå ut med ett nytt politiskt parti i landet, ja. Men även många, eller kanske främst socialdemokrater, är missnöjda med en partiledning som så totalt har bundit upp sig för ett ja. Vi är en stor majoritet inom socialdemokratin som upplever EU-svängningen som ett svek mot oss. Och det är viktigt att vi talar om det. Och det är viktigt att de börjar lyssna på oss. Men vi svenskar är ju inte de första att rösta. Som det ser ut nu kommer finländarna troligen gå till val före oss. Och i Österrike är datumet satt till om en månad. Och där, precis som här i Sverige, så håller de allra flesta politikerna på ja-sidan. Skillnaden är att de har folket med sig. Josef Klotz är bonde, men också borgmästare över 1700 själar i byn Leutasch i Österrike. Här känner jeder jeden, och här kennt der Bürgermeister die Sorgen und Nöte jedes Einzelnen. Er ist ja der direkte Ansprechpartner Tag und Nacht. En av 2350 borgmästare i Österrike. De allra flesta chefer över små byar eller städer, precis som Josef. Och som nästan alla sina kollegor har han tagit ställning för ett ja till Europeiska unionen. Jag förstår också delvis de Sorgen som vorhanden sind. Det sorgt auch mich selbst, aber wenn man das für und das wieder abwägt, dann ich für meinen Teil jedenfalls bin für die EU. En övertygelse han gärna delar med sig av till sina bybor. Hit ner till källaren på Gasthof Goldenes Kreuz släpps inga turister in, bara tvättäkta Leutaschbor. Och ibland är det EU som diskuteras här. Det behövs inte. Nichts gut. Die Verhandlungen waren zu schnell. Die Phase der Aufklärung zu kurz. Farhågor och frågetecken känns igen från Sverige. Men i Österrike tycks ett ja i folkomröstningen nästan säkert. Und mit Bauchweh würde ich immer sagen, mit Bauchweh sage ich ja. Ende der Debatte.
Gästgiverskan själv är rädd att rika EU-medborgare ska köpa upp hennes dal. Sommarstugefrågan är ännu viktigare här än i Sverige. Ändå röstar hon förmodligen ja. Dazu haben wir ja dann eben den Bürgermeister, dass man manchmal diskutieren kann und dass man sich eben seine Meinung dann findet, weil man sagt, der Bürgermeister kommt mit mehr Politikern zusammen und eigentlich muss ich sagen, ist mehr die Befürwortung. Precis som Sverige fick Österrike 5 år på sig att ge alla EU-medborgare samma rätt att köpa hus. Och det får även borgmästaren i grannbyn Reit att tveka. Wenn ein Land sehr schön ist, dann werden halt die schönsten Plätze unseres Landes an jenen verkauft, der das meiste Geld hat. Ob das jetzt ein Schwede ist oder ein Holländer oder ein Deutscher, bleibt schlussendlich egal. Die Angst ist da, dass dann für den eigenen Bürger der Platz zum Wohnen immer teurer wird. Würde es 12. Juni ja oder nein sein? Ich glaube österreichweit ja. Sind Sie sicher? Sicher ist man nie, aber ich glaube eher ja. Flera stora miljöorganisationer framför idag kravet om att fisket av vild lax i Östersjön måste förbjudas. Annars hotas vildlaxen av utrotning. Orsaken är dels det hårda fisket men också miljöförstöringen som angriper vildlaxens yngel. Bara 1 av 10 laxar i Östersjön är vilda. Imorgon ska också Fiskeriverket presentera en plan för hur laxen ska kunna räddas. Så ska vi stanna upp en stund och gratulera en prins som fyller moppe idag. Bra! För som inte visste det så är det tillåtet att köra moped från och med att man fyllt 15 år. Lycka till, Carl Philip. Så utrikes igen. Idag överlämnades staden Jeriko officiellt till palestinierna. Strax efter 9:30 i morse hissades den palestinska flaggan över polisstationen i Jeriko. Den israeliska flaggan halas ner och 27 års ockupation är över. Det sker utan ceremoni och förhandsvarning, men så snart nyheten sprids dansar människor ut på gatan. Sången och trummorna börjar. Jeriko, som sedan fredsavtalet mellan PLO och Israel kallas för fredens stad, är det första område som palestinierna officiellt får kontroll över. Snart väntas också PLO-ledaren Arafat själv. Han sa idag att han kommer den 15 juni. Men här i Gaza firade långt ifrån alla idag. Det fundamentalistiska Hamas samlade för första gången öppet till möte. De motsätter sig våldsamt fredsavtalet och tiotusentals kom. Slagorden död åt judarna och Gaza och Jerikoplanen är en skandal, ljöd. Den nya palestinska administrationen har redan många fiender bland palestinier. Idag flögs katastrofhjälp in till de drygt 200 000 flyktingar från Rwanda som tagits över gränsfloden till Tanzania. Det är USA som skickar mat och tält i transportplan som landar på en avlägsen flygplats invid Victoriasjön. Paketen med mat och annat nödvändigt packas om till terrängfordon som efter 9 timmar på dåliga vägar ska delas ut till de nödlidande flyktingarna. Hur länge denna amerikanska aktion ska pågå är ännu inte bestämt. Så här års brukar filmbolagen pytsa ut de filmer som man har något lägre förväntningar på, både vad gäller kvalitet och antal tittare. De stora succéerna planeras till höstar och vintrar. Men det finns naturligtvis undantag, men nu när kvällarna blir längre är det filmer som McCoy med Kim Basinger och Mr. Wonderful med Matt Dillon som har premiär. I was thinking.
Inte ens den mest hängivna och mest okritiska Kim Basinger-beundrare kan bli annat än ordentligt uttråkad av filmen McCoy. Kim Basinger spelar världens bästa och smartaste bankrånare, som dessutom är världens snyggaste bankrånare och världens vigaste bankrånare och säkert också världens finaste bankrånare. För hon har ett ömt och vackert hjärta som klappar för sonen Patrick, som hon miste vårdnaden om när hon åkte fast för 6 år sedan. Det var storskurken Jack som satte dit henne, och nu när hon äntligen blivit fri och vill leva ett laglydigt liv ska han utnyttja hennes talanger igen. McCoy är ett tydligt och bra exempel på att de goda filmernas säsong är över. Betyget blir uselt, 4/5. You've changed. I may have changed. Yeah. I could find you the perfect guy. You should let me. Please. No, I'm serious. I found somebody and I'm happy. I'm so happy and I want you to be just as happy as I am. Let me get this straight. En nyans mer sevärd är möjligtvis Mr. Wonderful med Matt Dillon i huvudrollen. Han försöker hitta en ny man åt sin exfru så att han ska slippa betala underhåll för henne. No, absolutely not. Efter cirka 2 minuter förstår vi i biosalongen hur detta ska sluta, men de två antagonisterna, ja, de fattar ju ingenting. Synd på så rara ärtor, kan man säga, för ibland så blixtrar det till av fint skådespeleri. Det är tråkigt bara att skådespelarna inte fått en bättre film att blixtra i. Betyget för Mr. Wonderful blir knappt godkänt. 2/4/5. You got 5 hours until 8 o'clock. Go get the story. Under ett dygn får vi följa det hektiska arbetet på tidningen The Sun i New York. Och ser man på, alla journalistkarikatyrerna är med. Oh, what time is it? What is that, a gun? I told you, Sandusky's after me. When did you get so paranoid? When they started plotting against me. Som vanligt händer stora, viktiga saker hela tiden. Och bråttom är det alltid. Och alla är så tuffa och rappkäftade. You got a cop quote? A what? Quote, you know, they talk, you write, we print. Tror nu inte att det är så här i verkligheten, för det är det inte. Men det gör ingenting, för pressstopp är faktiskt riktigt kul att se. I saw the investor list. You are so good. Do you know how good you are at this? You drive me crazy when you're like this. What are you wearing? Ja, Cissi, pressstopp verkar ju inte fullt så dålig. Nej, det är faktiskt ett lysande undantag i den här för övrigt väldigt dystra biovåren. Och värre blir det faktiskt. Men så är det alltid. Vad får den för betyg då? Ja, den här får 3, den får bra betyg. Den får 3/4/5. Mm. Men de här 3 filmerna, det är ju liksom i alla fall kända skådisar med dem. Ja, i pressstopp då så kommer de ju till sin rätt. Men i de andra 2 så kan man ju verkligen undra varför de är med överhuvudtaget. Och man kan ju hoppas då att det är som Max von Sydow sa, att man alltid tror att det ska bli en bra film. Och det är alltså en väldigt välvillig tolkning. Jag tror nog att det kan handla om pengar och sådär. För naturligtvis är det ju så att som producent försöker man få med en storstjärna så att åtminstone den ska dra pengar till en film som kanske inte är sådär helt säker. Nu är det ju filmfestival i Cannes också. Ja, det är ju naturligtvis precis där man ska vara nu när man vill se bra film. Är det höstens storfilmer som kommer att presenteras där nu då? Ja, det brukar ju vara så att många av de riktigt så här stora, kanske mer publikvänliga filmerna som visas i Cannes, de kommer ju alltid hit och sådär. Men jag måste säga att jag saknar väldigt många från förra årets festival, även från förra årets festival, som aldrig dyker upp här. Men det är väl för att de anses för smala. Men om man nu ser till, om man nu kan säga att det här är slutet på årets filmsäsong, det har väl varit ganska bra ändå? Ja, den här säsongen har varit jättebra, både hösten och vintern. Vi har, nu när, eller senast här har vi Shortcuts, vi har Schindler's List, Pianot, I skottlinjen, Aladdin, de här vita och blå filmen. Så det har varit en jättebra säsong. Tyvärr så har jag en känsla av att nästa säsong inte kommer att bli lika bra. Så pass. Nu ska vi gå vidare och möta en 74-årig kvinna som lever ganska långt ifrån ett traditionellt pensionärsliv. Hon är landets äldsta doktorand. Ämnet är företagsekonomi. Bakgrunden är ett arbetsliv som sekreterare på KF, Kooperativa förbundet. Och orsaken är ilska och besvikelse på det sätt hennes arbetsgivare behandlar sin största resurs, nämligen kvinnorna. Kom, låt oss bliva människor som en apa till sin maka. Det var en solig sommardag, miljoner år tillbaka.
ville bli gift och få 4 barn. Men jag var ju väldigt ängslig för att jag inte skulle kunna bli gift. Så jag frågade en klasskamrat en gång, tror du att jag har någon chans att bli gift? Och hon tittade mycket eftertänksamt på mig, så säger hon, jo men det tror jag du har, så, för det har ju anfällt blivit. Ja men då, så sa jag. En liten tant, en ovanligt rörlig och pigg 74-åring som handlar i Konsum. En konsumtant, fast inte vilken som helst. Hennes doktorsavhandling heter Ett kvinnligt kooperativt perspektiv på makt, inflytande och ägarskap. Eftersom resultatet sker i butiken så är det väldigt viktigt att de som jobbar i butiken kan ta egna initiativ och kan få ta ansvar för hela verksamheten. Men fortfarande styrs detta uppifrån hur de ska ta ansvar och hur ansvaret ska fördelas. Det finns 7 vd:ar inom KF, ingen kvinna. På nästa nivå finns 80 personer, 11 kvinnor. De har 12% lägre lön än männen. För 20 år sedan när Cecilia var i karriären var det inte bättre. Och jag gick ganska snart över till kameraltjänst. Och det var då jag började läsa på allvar. Men då var det inte intressant med min läsning längre, förstår du? Nej, var det inte. Men då blev du en konkurrent. Då blev jag en konkurrent. Vilken är din främsta drivfjäder? Ilska eller fåfänga? Ilska. En vrede. Och gode gud, vilken vrede. Du är förbannad. Ja. Jag har kunnat vakna mitt i nätten och knyta mina nävar mot himlen och säga så här får det inte gå till. Och sen ger det inspiration. Det gör det. Fast det är knappast ilska som driver henne att leta efter en lämplig doktorshatt. Men som sagt, det blir en lagerkrans. Till exempel den här dräkten som du har som är ärtig, och den har du inte köpt på i Konsum eller? Nej, det har jag inte. Men jag hörde roligt argument i den vägen för lite sen, en som bor i en förort. Några förort någonstans. Jag förstår att jag går gärna i Konsum, för det är så mycket folk i ICA så jag blir fortare betjänare i Konsum. Det var ju trevligt. Tänk om det såg likadant ut i butiken som i direktionsrummen. Bara gubbar. Men visst kan också en kvinnlig chef bli maktfullkomlig, en betonghäck. Men då ska man ju komma ihåg att även betongen genombryts av tussilagon. Att människor blir ju mer vi ser vi inte är det. Cecilia Bergström lägger fram sin doktorsavhandling på måndag. Ja, Bosse, senaste sändningen, vad händer? Jo, vi ska titta vidare på den förljugna och glorifierande bilden av massmedier i film. Och så berättar vi om ett projekt i Solna. Där ska man få barnen rökfria genom att se till att deras föräldrar fimpar. Kristina, äntligen lagom till helgen, lite svalka. Ja, det ostadiga och svala vädret sprider sig över landet sakta men säkert. Och på måndag ser till och med Götaland ut att få lite regn. Säkert efterlängtat av många jordbrukare och trädgårdsägare. Prognosen nu efter nyheterna, den sträcker sig fram till tisdag. Och därmed så tackar vi för oss och önskar er en trevlig helg. Prinsessan Diana, världens mest uppmärksammade kvinna. Ständigt jagad av hungriga fotografer. En mediebevakning som kostade henne äktenskapet med prins Charles. Efter separationen avsade hon sig alla offentliga uppdrag. Möt en kvinna i kris och en mor som vill skydda sina barn från skadlig uppmärksamhet. Diana, prinsessan ensam, ikväll 21:55. Snart sköljer sommarvågen längs Sveriges kuster. I besättningen Anders S. Nilsson, Annika Jankell och Anders Eldeman. Sommarglad underhållning från en båt, direkt från 9 städer längs Sveriges kust. Fredagkvällar i sommar i TV4. Sommarvågen, premiär 3 juni.